Jobba mer Angelo! Så bra! Nu kom igen! Kom igen Alex! Det är bra! Nej, bra Angelo! Bra Angelo! Höger också, kom igen! Släpp höger Angelo, kom igen! Kom igen Angelo! Jag ska få kalla rytmen. Höger! Alex! Forse! Nej, forse är ditt, jag har inte tröjt. Ta en brok, Alex! Fan, vilken bra. Bra, Alex! Kom igen, Angelo! Kom igen, Alex! Kom igen, Alex! Alex! Bra! Stoppa, chilla! Kom in höger. Hur går det Alex? Alltså efter vänster. Släpp höger Alex. Vänster, vänster, höger. Du får släppa höger också. Så kom igen, igen. Släpp höger hela tiden. Kom in efter vänster, kom höger. Bra, bra Alex. Kom igen Angelo! Kom igen! Kom igen Angelo! Gå fram och... Kom igen Alex! Baka spår Alex! Där! Där! Kom igen, gå framåt Angelo! Där! Ja Alex! Kom igen! Kom igen! Kom igen Angelo! Du går framåt! Så ja! Kom in! Det är lite